en rejält applåd till dig. Åh, vad bra ni är! Kan det vara, ni är verkligen fulla vid det här klippet, och så ni vet det. Jag önskar er lycka till i framtida inspark. Vi ses så här. De har två påsar framför startlinjen, så att... Så kan de lägga startpåsen längre fram. Jag är bara en liten guldkant. Ja, jag kan inte stå och stå. Kan man? Får vi höra lite hejaramsor? Jag har inte hört för mig, men vi vet att ni kan flytta på sig lite längre framåt. Jo, det var det vi precis skulle diskutera hur vi skulle göra. Så bra! Bra! Och så här är vi. Kan du hjälpa mig? Du ser den där svarta konstnären där. Yes. Ja, hallå. Jag åker fram. Vad vill ni? Fakta det. Kan hon lägga fram? Tack så jättemycket. Ja, då får vi fokus. Kan jag gå fram? Okej, karneval! Ni börjar närma er 4 minuter! Fint! Här kommer en till påse, pojkar! Pojkar! Påse! Jaha, påse! Åh! Åh, och Lina! Jag tror att du är gymnast och lärare. Det ser bra ut! Titt! Ni får en väldigt tall då, ja! Men så Rickard, jag är ju inte domare någonting. Oj, vad? Nu kan du springa lite. Spring lite. Spring då. Spring.